Hallå tjejer, ni står i kö till biljettförsäljningen här. Är det några speciella nöjen som lockar? Och är det ni har tänkt att ni ska se på Åhus karneval? Revyn, ska jag se. Ja. Och cirkusen, ska jag se. Jag var precis inne på showens genrep. Den är ju tyvärr slut sedan länge. Ja. Det är kabaré och revy. Ska jag se. Ja, helst hade man velat se allt, men jag har revyn satsar jag på. Ja, typ revyn. Revyn är en gemensam länk i alla fall. Är det er första karneval eller har ni varit med tidigare? Jag har varit med en gång innan. En gång innan. Några gånger innan. Jag har varit på många, men inte som student innan. Något annat som händer under karnevalsdagarna? Var kommer ni hänga mycket på karnevalsområdet? Ska vi se tåget? Framlänges, baklänges. Ja, jag ska gå i tåget. Okej. Okay. Så är det ju dansen här inne på akvarien. Just det. Det är väl alltid något på gång. Garanterat. Hoppas ni får en skön karneval. Ja.